Nothing stays the same for long, but when it changes doesn't mean it's gone. Time will always get away as it leaves behind another day. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Been around for a long time, rocking out hard 'cause I'm in my prime. Maybe it'll change further down the line, but my friendship carries on through the ages. Every single style has something different it can say. There's nothing wrong with being unique and special in your own way. Maybe you wanna be a pop star, get your 15 minutes of fame. Wow, that won't last forever, but friendship remains the same. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Oh, carries on. Ja! Hej och välkomna till ännu ett roligt avsnitt med MLP Sweden. Yes. Och såklart hoppas vi att ni kommer få njuta av denna stund idag med. Den här gången också för det. Den här stunden. Den här stunden, ja. Vad ska vi prata om? Låten ni hörde var... Friendship through the ages. Exakt. Det är en ny låt som har kommit ut av Rainbow Rock. Som jag har skrivit, nej. Nej, det har du inte. Försök inte där. Den har alltså kommit ut från Rainbow Rock. Många av er har säkert hört den. Och många av er kommer säkert att lyssna på den igen nu efter att ni har hört den från oss. Om det är så i alla fall att ni vill lyssna på, då söker ni på namnet. Vad var nu? Hutte? Vad var namnet? Friendship through the ages. Exakt. Och annars, om ni har svårt för att stava till det, så kommer ni ha det i länken nedanför. I beskrivningen, vad säga. Men på tal om det, det har ju hänt lite grejer nu under den här veckan. Kan man ju säga. Det har kommit ut ett nytt avsnitt. Absolut. Och vi tänkte prata lite om det avsnittet. Jag har inte så jättemycket att säga om det just. Vad heter det då? Nej, okej, du vill inte prata så mycket om det. Nej. Okej, nej. Men som sagt, vi kan kolla vad den heter i alla fall. Ja. Gloom hette den. Gloom. Vad jag har för mig, eller vad jag minns så var det att den handlade om Blom. Hon var väldigt rädd för att förlora sina vänner, familj på grund av sitt QD-märke. Sötmärke. Ja, men vi behövde inte översätta då. Vi kommer inte översätta sådana ord, för det är QD-märke, det är vad det heter i programmet. QD-mark. Men i alla fall. Söt en blom i alla fall. Det är som sagt, det är ju då fjärde avsnittet i den här säsongen 5 då. Av alla avsnitt som de har gett ut då, så är det 95 avsnittet. Så 5 avsnitt till så är de uppe i 100 avsnittet. Och då kan jag säga, då har de släppt ganska mycket mer än vad vissa andra program faktiskt, andra serier gör. Ja. För många serier kommer inte ens upp i 100 avsnitt. Faktiskt. När de släpper. För att det har inte blivit lika stor fandom, om man säger så. Det som är speciellt med Gloom, det är det att det handlar om, som sagt, den yngsta av äppelfamiljen. Det är den yngsta av dem i äppelfamiljen, Äppelblom. Som jag sa tidigare, hon är rädd för att förlora sina vänner och sin familj på grund av hennes
cutie mark. Hon som sagt kan inte sova riktigt som man ska, om man säger så. Hon får vara med om väldigt mycket konstiga saker. Men innan vi går in på det så vill jag bara nämna det. Här är första gången jag hör äppeljackungen ordentligt. Ensam. Exakt, ensam. Och den rösten, vet inte om det är Ashley Bolt. Jag har ingen aning. Jag tror det är Ashley Bolt. Jag tror det också. Hon hade lite lättare för att sjunga för Applejack än Rainbow Dash. För Rainbow Dash har ju lite rispigare röst. Men i alla fall så är det Ashley Bolt, så gör hon det väldigt bra. För man får verkligen en mer känsla när hon sjunger. Vad tyckte du om avsnittet? För jag har tyvärr får jag väl säga, det var inte det bästa avsnittet jag har sett, om man säger så. Nej, jag tyckte det var bra. Det var ju lite repetitivt. Men annars... Men poängen är ju bra. Ja, precis. Det, som den brukar vara. Ja. Att den är bra. Men det här var lite bättre faktiskt. När det kommer till poängsaken så tyckte jag det var enkelt. Men de drog ut det väldigt långt. Det var väldigt repetitivt. Tycker jag med. Alltså det hade varit liksom att kanske hon hade sovit orolig, kommit upp på morgonen, gått till vanligt till skolan eller vad det nu var. Och sen ser lite henne liksom där mer. Hur hon liksom får fram fasen, jag kan vara nöjd med över den jag är. Istället för att liksom köra samma visa. Men för att vara med olika QD-märken och på all olika situationer. Det har varit för upprepande. Vart. Jo, vars. Ska vi läsa vidare? Ja, det kan vi göra. Vi kan ju läsa lite i summeringen av avsnittet här. Ja, vi kan börja så här då. A letter from Babs. Om ni inte kommer ihåg vem Babs var, så var det den bruna hästen. Eller den bruna ponny. Förlåt. Alltså det är kusinen till Äppelblom och Äppeljack. Om ni inte minns det, så var det ifrån då när Babsy-sången. Då när hennes kusin kommer då till Ponyville och blir en mobbare med Diamond Tiara och en Silver Spoon. Precis. Men i alla fall, här har de fått ett brev från Babsy. In the Cutie Crusader Clubhouse, Äppelblom calls a Crusader meeting to order and rules in the letter from Manhattan that her cousin Babsy finally got her cutie mark, a pair of sixes. While the Ponyville Crusader are happy for her, they wonder why will run the Crusaders Manhattan branch in the Babsy place. Scootaloo states matter of face that she can't be a cutie mark Crusader if she already got her cutie mark. Sweetie Belle even imagine recovering a cutie mark that one doesn't like. Concerning the apple time cutie marks in Äppelblom family, Scootaloo list of several negative possibilities for such a cutie mark, making Äppelblom from the worst. Äppelblom best pony. Pest pony. Pest pony. Some pony having panic attack. Äppelblom's cutie mark related anxieties persist until nightfall. She worries whether she'll She worries whether she'll like her cutie mark, what will become of the Crusaders, and if she'll have to leave the Apple family if her cutie mark isn't an apple. As Applejack tucks Äppelblom into bed, she assures her through lullaby that a cutie mark won't change her no matter what she gets. Comforted by Applejack's song, Äppelblom drifts off to sleep. The next morning, a well-rested Äppelblom meets Applejack in the kitchen for breakfast. Once there, the two Apple sisters are shocked to discover that Äppelblom got her cutie mark, a bug spray can spraying apple mist. As Äppelblom voices her excitement at finally getting a cutie mark, an earth pony stallion with a similar cutie mark enters. The stallion, a pest pony,
instructs Apple Bloom in the basics of pest control and informs her about particularly dangerous species of insects called Twitter mites. With Apple Bloom taking up the pest pony mantle, the pest control stallion can finally retire. Those are something dangerous creature. After rowing recruits from Diamond, Tiara, and Silverspoon, Apple Bloom runs away in a dark forest, unsure if she wants her cutie mark. Her voice suddenly calls out from the shadows, offering to take Apple Bloom's cutie mark away. Apple Bloom accepts, and a gust of wind which issued the mark from her flank. When Apple Bloom returned to Ponyville, the town in a chaos due to the Twitter mite swarm. Without her pest control cutie mark, Apple Bloom is unable to stop the swarm from destroying sweet apple acres. The Crusader blues. The other Crusader leaving Apple Bloom. Upon getting zipped with electricity by the swarm, Apple Bloom wakes up in her bed, relieved to find that the enter order was a dream. She goes to meet Applejack for breakfast, and just like in the dream, the two discovered that Apple Bloom got her cutie mark, an apple potion. Apple Bloom dashed to the clubhouse to inform Scooter and Sweet Belle, who unfortunately have not recovered their own cutie marks yet. Because of this, Scootaloo and Sweet Belle no longer concern Apple Bloom as Crusader or their friend, and they kick her out of the clubhouse. Apple Bloom is suddenly returned to the dark forest, where the voice from earlier speaks to her again. Apple Bloom believes being a blank flank again will keep the Crusaders together, and the voice granted her wishes, removing her cutie mark a second time. She returned to the clubhouse to resume crusading with her friend, but this time Scootaloo and Sweetbell have got their cutie marks. The desperate take on their responsibility, designing Apple Bloom as the friend and leaving her as the only Crusader remaining. The nightmare worsens. What a weird nightmare. Apple Bloom wakes up in her bed a second time, frazzled by her concurrent nightmare. She meets Applejack for breakfast once again. Like before, Apple Bloom has her cutie mark. However, as Applejack, Big Macintosh, and Granite Smith come to realize, Apple Bloom's cutie mark is a dolphin. For having a non-Apple related cutie mark, Apple Bloom is disowned by the Apple family and cast out into the lonesome darkness. Upon waking in her bed a third time, Apple Bloom looks in the mirror and is relieved that she doesn't have a cutie mark. As soon as she turns around, however, numerous cutie marks appear on her flank and in the air around her. Hysterical, she runs out of her bedroom and winds up in the dark forest once more. The voice in the shadows speaks out again, and Apple Bloom tells it to stop tormenting her with nightmares. As she gallops away, Apple Bloom encounters Princess Luna, who reveals that the entity Apple Bloom has been talking to this whole time was her own shadow. With Princess Luna's advice, Apple Bloom faces her cutie mark fears and accepts that it doesn't matter what her cutie mark turns out to be. She feels embarrassment for learning such a simple lesson, but Luna assures her that she isn't the only pony with such anxieties. She shows Apple Bloom nightmares that Sweetabelle and Scootaloo are having, nightmares in which they also receive cutie marks they don't want. Luna brings the three together in a dream version of the Crusaders' clubhouse. Apple Bloom, Sweetabelle, and Scootaloo learn that a cutie mark won't change who they are, and that when they finally do get their cutie marks, they'll fit them perfectly. Wondering if Babs is suffering the same anxieties, the Crusaders decide to send her a care package to let her know that she isn't alone. A cutie mark won't change you. A cutie mark won't change me, no matter what I get. Yeah, I tried to sing that song, yes. The next morning, Apple Bloom wakes up in her bed,
looking at her bare flame, in signs in relief that the nightmare is finally over. She meet her family for breakfast and briefly join in a reprise of Applejack's earlier lullaby. Applejack gives the sentimental that a good night's sleep covers just about everything, with Applebloom adding that she wishes it wasn't so exciting. Her remark leaves positive impression on her family face. Ja, och det var såklart om avsnittet. Summeringen där. Ja, vad kan man säga? Vad tycker du? Jag tyckte det var bra. Speciellt det som var lite roligast, det var väl när det var i mardrömmen där och när Big Macintosh pratade fast det var Granny Smith och Applejacks munnar som rörde på sig. Och Applejack och Granny Smith sa bara japp istället för att prata. Så det var lite rolig grej, line där tyckte jag. Det var lite ombytta roller med andra ord. Precis. För min del hade väl tyckt att jag kunde ha gjort lite annorlunda. Kanske inte dragit ut eller på, i alla fall inte repeterat på så många sätt som de ändå gjorde. För det hade varit lite roligt att se kanske lite mer av när det ändå handlar om Cutie Crusaders, menar från början. Det hade varit lite roligare att se liksom, inte bara på Äppelbloms sida utan även från Sweetibells sida och även från Scoodyloos sida. Jag vet inte om det kommer att komma senare, för om det gör det så tycker jag det är jäkligt dumt om det gör det. Om man tänker på liksom, nu har vi sett liksom Äppelbloms sida av hur det här med att vara nervös över sitt Cutie-märke där. Vad kommer sen då? Sweetibell, när hon är hemma hos Rarity och får Rarity att tappa förståndet på grund av att hon är rädd för att få med henne Cutie-märke, och vad gör Rarity då för sitt syster? Ja, jag tror ju att i slutet här så sammanfattar de väl allihopa att de har det allihopa, alla tre. Jo, visst att de har alla tre. Men jag tänker så här liksom, ta på att Äppelblom vakna som hon trodde 3 gånger i sin dröm. Vad hände med Sweetibell under den tiden? När hon sover. Eller vad hände med Scoodeloo under den tiden hon sover? Det är liksom där jag menar, för då. Men skulle du vilja se ett avsnitt med varje eller vad? Nej, jag menar att de skulle ha lagt ihop alla tre. Ja, men då har det blivit ännu mer repetitivt. Då hade det blivit ännu jobbigare att se på. Nej, för då hade man sett från Äppelbloms sida. Man hade sett från Sweetibells sida. För jag tror inte att hon drömmer exakt samma sak hela tiden som Äppelblom gör. Nej. Och sen så Scoodeloo sida. Scoodeloo är ju mer sportig. Sweetibell är sång, gillar musik, dans. Äppelblom vill ju vara liksom det här äpplefamiljen. Det måste vara äpplen, va? Ja, exakt, va? Så det är där jag menar liksom, hon har ju ändå det här med äpplefamiljen. Hon vill hålla liksom sin tradition med äpplena. Sweetibell, hon vet att hon har en bra sångröst. Hon vill bli sångare, va? och Scoodeloo är liksom äventyrlig som liksom Rainbow Dash, va? Så liksom förstår jag menar. Men jag tycker ändå att jag får väl ge dem okej då. Jag får väl ge dem ett godkännande då. När det gäller avsnittet. Men som sagt, det är inte det bästa jag sett. Jag kan säga, när Cutie säger det, frågar hur de har fått sina, alltså när de åkte runt till alla och frågar hur de hade fått deras Cutie-märken. Det tyckte jag, det avsnittet var till och med bättre, tyckte jag. Ja, fast det är ju inte riktigt samma grej. Nej, men det är ändå det här, det upprepar sig inte hela tiden. Nej. Här fick du se en av varje av main 6. Main 6, ja. Men det var ju tillbakablickar, det här var en mardröm. Ja, men, så det är ju men därför den då kommer, okej, om det var en mardröm där. Då kan man ta Sweetibells mardröm, då när hon trodde att Rarity alltid snodde grejer från henne. Alltid skulle vara i rampljuset. Då när hon förstörde den här dressen till hon dansaren. Ja, just det. Det är ju ungefär samma där, menar. Det var till och med det avsnittet bättre än det här som var nu, tycker jag då. Ja, det var ju lite repetitivt, absolut. Men jag tyckte ändå det var bra i den bemärkelsen med att de i slutet där även drog in resten av TMC. Jo.
Men de kunde ha gjort det på ett annat sätt tycker jag. Men som sagt, det är ju min åsikt. Men, på tal om annat. Jag tänkte att du skulle få läsa. Inte nu. Nej. Vad ska vi ha nu då? Nu ska vi ha en låt. Ja, det var så det var, ja. Ja. Nej, jag bara skojar med att han skulle läsa. Det är ju faktiskt vår berättare. Ja, precis. Han har inte kommit hit än. Nej, exakt. Nej, men här kommer en låt. Den är... Tyvärr så är den väldigt lång, så vi kommer inte att lyssna på hela låten. För den är nämligen 8 minuter lång. Vi får se vart du klipper. Yes. Ja. Ut av låten. Exakt. Hej massor. Länge.
we're all here. In our town, we don't have to wait to find out that our destiny is just to emulate. Let's see those big happy smiles. Life is a smile in our town. Our cutie marks the same, because we do not separate ourselves by more than name. In our town, we dare not compete. Winning only breeds the worst ego-filled conceit. You see, now every pony wins. Life is a joy in our town. We're all equal here. No one is superior, and no one shakes in fear. In our town, we work as a team. You can't have a nightmare if you never dream. Other ponies argue. Do you ever wonder why? When you think your talent's special, you don't see eye to eye. There's just too many differences that lead to disarray. But when you learn to act as one, it's like a holiday. In our town, we don't complicate. When you learn to simplify, life is oh so great. Join in our utopia, come out of the dark. Banded by equality, by our cutie mark. Hallå? Hello, welcome back. Är det någon här? Ja, jag är här. Ja, jag med. Ja, bra. Då är vi alla här. Och så alla som lyssnar förstås. Ja. Den första låt du körde hette? Gin Monotonic Part 1 och 2 kör typ halva låten, är lite mer än halva. Ja, och jag kan nu väl nästan gissa vad det var för låt. Nämligen de sjöng ju låttexten i, eller vad kan man säga, låtens namn i texten. Och det kan ju man kanske säga In Our Town. Så som sagt, om ni inte har hört In Our Town-låten förr, så välkomna, så fick ni höra den. Där. Vad? Jag kom på en liten rolig dialektal översättning till den här. Jaha. I bygda. Nej. Okej. Du har varit i Väring för många gånger nu. Jag vet inte vad vi pratar om. I don't know what's wrong. Men det är inget fel på det. Vi åker gärna tillbaka dit. Japp. Så länge du inte börjar prata västgötska, va? För då pratar vi östgötska, va? Japp. Bra. Men i alla fall, på en tal om annat då, så vet vi ju som sagt att det här känns sig... Say what now? Sorry! Jag tänkte säga hon som sjunger i vårt town. Hon heter ju... Vad fattar det ord? Jag kommer inte ihåg vad han namnar på den. Sansa. Det var inte Sansa Schimmer, var det inte. Men i alla fall, skitsamma. Sara. Nej. Cement. Ja, men det var inte där jag tänkte mer på ponnynamnet. Jaha, men det är ju Starlight Glimmer. Ja, det var där jag tänkte. Jaha. Jag tror du menar röstskådisen. Nej, Starlight Glimmer. Jag hoppas vi verkligen får se henne mer. Det tror jag nog att vi kommer få göra. Känns det som. Och inte, så var det synd för dem. För henne alltså. Då fick hon ju ha sin lilla tid i rampen. Too bad, bye for time. Exakt. Typ i grottan. Men på tal om annat. Nu har vår berättare kommit. Och han är iver i att få läsa. Och nej, jag hittade precis en häftig funktion på min telefon. Vad fränt det där var. Min tekniska nörd Viktor har tydligen hittat någon konstigt på en telefon. Där han kan vicka på sin telefon och så rör sig skärmen. När man uppdaterar vädret så rör man så här, så flyttar sig solkatterna här när man rör telefon. Vad fränt. Ja, det har inte jag sett förut. Vad häftigt. Ja, i alla fall. Nu går vi vidare.
Får uppdatera vädret först. Nej. Jo. Jag kan inte göra så med min. Min är för gammal. Det var fränt. Ja. Nope, I can't. Ska vi se om berättaren är klar här då. Det är ju så. Ja, som i alla fall det är kapitel 10 då. Nej. 11. 11 till och med. Ja, det är vad dum jag. Kapitel 11 av The Young Prince. Njut av lyssningen. Ja, menar du nu? Ja, men ska jag börja? Jag trodde du var beredd, berättaren. Ja, men jag visste inte när det där var för. Vi har alltid gjort det. Ja, det står signalen. Ja, Ja. men kör, nu när jag är beredd. Oh, The Young Prince, Chapter 11, No Laugh. Nej, jag bara ska. Nu kör jag från början, som vanligt. Som vanligt, vi bara skojar till det lite idag. Jag glömde säga det innan vi startar berättelsen. Har alla upptäckt vilken underbar dag det har varit som idag. Vilket förträffligt väder jag fått som idag. Så här. Och då vill man ju faktiskt köpa sig en påse mjöl. Men det drar. Det är så här. Det drar. Men nu kan vi med further ado. Here comes the chapter 11 of the Young Prince. Chapter 11. No Laughing Matter. Dusk was feeling a little low. Rarity and Orion had taken Dazzle to visit Orion's parents for the weekend, and he wasn't exactly relishing the thought of being apart from his mare friend for so long. The young prince decided to cheer himself up by visiting Pink Pie and Sherry Fissy's combination party supplies / practical yoke store, and also home. Fun and puns. The pair had started their business not long after marrying. The place was guaranteed to put a smile on any pony's face. As he entered, he was met by Cherry Fizzy. "Hi there, Dusk," he waved. "Hello, Mr. Fizzy," Dusk smiled. "Got anything new in?" "Indeed we do," Cherry chuckled. "Check this out." Cherry took out a small box from which he extracted a single pink strip. "Bubblegum?" Dusk asked. "Not just any bubblegum," Cherry smirked. He popped the strip into his mouth and started chewing. When he next spoke, it was in a ridiculously high-pitched voice. "Magicum! Makes your voice all squeaky!" "Not bad," Dusk snickered. "I'll take a couple of packs. Maybe I can trick gold chain and silver plate into trying some. By the way, is Purple home?" "She's right upstairs," Cherry nodded, his voice returning to normal. Tilting his head upward, he yelled, "Purple Doral and Punch! Could you come down here, please?" "Don't call me that, Dad." Purple cringed as she trotted down the stairs, toting fully loaded saddlebags. She hated it when ponies used her full name. "Sorry, Honey Pie," Cherry teased. "And don't call me that either," Purple sighed. "Hey, Purple," Dusk smiled. "Hi, Dusk," Purple cheered, regaining her usual perkiness. "What's up?" "Nothing much," Dusk shrugged. "Wanna hang out?" "Love to, Dusky Lusky," Purple smiled. "But I can't. I have a comedic emergency to take care of." "Huh?" Dusk tilted his head quizzically. Just then, Pinkie Pie burst through the door. "I'm back!" She hopped over to Cherry. "Did you miss me, my big cherry chimichanga?" "You know I did," Cherry chuckled. "Things are always so dull when you're not around." "Aw, go on," Pinkie blushed. "I'm going out for a while, Mom," Purple declared. "See you later." "Aren't you forgetting something, silly filly?" Pinkie smiled. "Oh, right." Purple trotted over and hugged her mother. "Love ya." "Love you too, Purple Nurple," Pinkie beamed. Purple was released from the hug and went outside, Dusk following. "So what is this comedic emergency, anyway?" Dusk asked. "We have a
new neighbor, Purple declared. Sour Lemon, his name is. Mom tried to throw him a welcome party, but he wouldn't let her. Sounds like a real nice guy, Dusk said sarcastically. If you ask me, he just needs a good laugh, Purple smirked. And that just so happens to be my speciality. Again, there's something in the air here. Dusk suddenly had a very good idea of what was in Purple's saddlebags. You're serious? Dusk asked. Of course, Purple nodded. Comedy is a serious business. Technically, it's not, Dusk pointed out. More technically, it is, Purple insisted. Just watch and learn. Purple stopped at what was presumably Sour Lemon's house. She knocked on the door, which shortly after opened to reveal a yellow-coated, green-maned, middle-aged stallion with grey eyes and a lemon-slice cutie mark. Hi, Mr. Lemon. Purple smiled. I'm your neighbor, Purple Punch. Nice to meet you, Sour said gruffly. Now go away. Sour made to close the door, but Purple held it open. I have a little gift for you, she smiled. The gift of laughter. To emphasize her point, Purple pulled a variety of comedy props out of her saddlebags. No thanks, Sour grimaced, slamming the door shut. That wasn't supposed to happen, Purple said, crestfallen. No pony had ever turned down one of her comedy shows before. Boy, what a grouch, Dusk declared. I'm not giving up that easy, Purple declared, knocking on the door again. Go away, Sorrow yelled through the letterbox. Leave me alone, kid. But I just want to make you laugh, Punch pleaded. I don't care. I told your mom and now I'm telling you. Beat it. If Dazzle were here, she'd say, how uncouth, Dusk thought to himself. I bet she could talk to this guy into coming out. But, Purple stuttered. Leave, Sour said harshly. Purple stepped back, her feelings hurt. Maybe I should just go, she mumbled. Don't give up, Purple, Dusk suddenly stepped forward. You've never cancelled a show before, and I won't let you start now. Thanks, Dusk, Purple smiled. But why are you suddenly so invested in this? Because you're my friend, Dusk declared, before qualing slightly under Purple's disbelieving glare. Well, that, and I really need something to get my mind off Dazzle. Fair enough, Purple smirked. So you got a plan, Stan? Kinda, Dusk declared. He trotted over to the door and knocked softly. As he anticipated, the softer knock made Sour more ready to open the door. Yes? Sour asked. Hello, sir. Dusk put on his best smile. And welcome to Ponyville, I may add. Thanks, Sour retorted. Hey, you're that Prince Dusk kid, right? Yes, I am, Dusk smiled. And I have a request, Mr. Lemon. Which is? Sour asked. Will you please watch my friend Purple's comedy show? Dusk pleaded. And what if I say no? Sour asked. You're gonna have your parents throw me in a dungeon? Of course not, Dusk shook his head. Look, Purple really like making ponies laugh. Just watch her show and she'll never come near you again. I won't? Purple gasped. She won't, Dusk declared. Okay, fine, Sour groaned. Come in, why don't you? Yes, Purple cheered. Way to go, Dusk. Thanks, Dusk smiled. And now it's all you, Purple. The inside of Sour's house was drab and dull with lots of greys and browns. Some pony really needs to laugh, Purple whispered. Okay, kid. Sour sat down in a chair. Give me your best shot. You got it, Purple nodded. Rifling around in her saddlebag, she pulled out a wind-up griffin toy. Why did a griffin cross the road? Why? Sour asked dully. Because it was too far to fly, Purple explained, setting off the toy's flapping wings. Ah ha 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 ha.
Sour looked like he'd just eaten his namesake. That was your best shot? He asked. Just to warm up, Pipple said nervously. Looking through her saddlebags, she pulled out a rubber saw. What do you call a saw with glasses? What? Sour asked. Seesaw, Purple chuckled. Real funny, huh? Nah, Sour shrugged. Oh, Purple deflated. Things went downhill from there. Purple used all her best routines and Sour barely reacted. I don't know what I'm doing wrong, Purple whispered to Dusk during intermission. It's like that pony has no sense of humor. Don't give up yet, Purple, Dusk whispered back. You can still get to him. With what? Purple asked. I've used up all my best gags. Dusk suddenly had a flash of inspiration. Then try one of your dad's, he said, handing her a stick of magic gum. Thanks, Dusker. Purple grinned. I owe you one. Purple turned back to Sour. We're about to get back into the fun, she declared. But first, gum, Mr. Lemon? Sure, why not? Sour sighed. It's bound to have more flavor than your act. Sour started chewing on the gum. How is it? Purple asked, barely stifling a giggle. Not bad, Sour squeaked. Wait, what happened to my voice? Dusk and Purple burst out laughing. To their surprise, Sour followed suit. Great gag, kid, he chortled, his voice gradually getting lower. Never even saw it coming. Well, you did it, Purple, Dusk smiled. You made him laugh. With a little help from my friend, Purple chuckled. Thanks, kid, Sour told Purple. I'm flattered you went to all this trouble just for me. It's no trouble, Purple shook her head. Making ponies laugh is what I'm all about. Well, don't take it the wrong way, but I'm not much of a laugher, Sour told her. I'm not what you call a social pony. I prefer a little solitude. I like peace, quiet, and a good book. Oh, I see. Purple hung her head. And there I was, thoughtlessly blundering in, trying to force you to have fun my way. Don't beat yourself up, kid, Sour smiled. It was kind of fun. Really? Purple smiled. Really, Sour nodded. Those jokes of yours weren't half bad, but like I said, I'm not a laugher, so they don't really work on me. Oh, okay, Purple nodded. I thought I was losing my touch. We'd better get moving, Dusk declared. It's almost time for dinner. You're right, Purple gasped. I gotta get home. Mom's baking her special... I'm just gonna read it. Tutti Frutti Cootie Cake tonight. Gotta go, Mr. Lemon. Feel free to visit it any time, kid, Sour told her. You mean it? Purple asked. Yeah, Sour nodded. Being around you kids has made me feel more alive than I have in years. Thanks, Purple gushed. You're welcome, kid, Sour smiled. After leaving Sour's house, Dusk and Purple trotted down the street. So how'd you feel? Purple smirked. Still missing Dazzle? Yeah, Dusk nodded. But not as badly as I was before. Thanks for the diversion, Purple. Any time, Dusker, Purple nodded as she turned into her home. Later. As Purple went inside, Dusk kept going towards his own home. Musing on how important laughter could be. A single bout of chuckles seemed to have completely turned around that grouchy stallion's disposition. If only all the world's problems could be solved that easily, he thought. To be continued. Och det var kapitel 11 av The Young Prince.
Eller hur? Ja. Som sagt, det var kapitel 11 av The Young Prince. Som vi har hört så har han som sagt fått sig en märfriend. Hans kompis som hette den nu Dazzle. Rarities unge. Men det var inte där. Nu var det han kompis som han hjälpte henne. Ja, det var det med Purple. Det var ju Pinkie Pies unge. Inte sagt. Det som du vet jag är Rarities unge. Men i alla fall. Hoppas ni är lika spännande på nästa avsnitt. Han kommer komma ut. För det är jag. Man vet aldrig vad han kan hitta på. Nej. Och så får vi hoppas berätta och sovit ordentligt. Ja, det är lite luften här nere som är lite sådär. Då får vi väl öppna dörren då. Ja, får jag. Så här, vi har inte så mycket blommor här nere så vi får väl fixa. Någon fläkt eller något kanske. Ja, blommor mer. Du vill väl inte ha någon spindel i håret? Stopp sägen där. Ja, herregud. Skämt och så vidare. Jag säger då. Men som sagt, idag kommer vi köra till, vad är klockan? 19:51. Blir nog 10 minuter till. Ungefär. Så kommer vi köra. Och ja, under de här 10 minuterna så kan vi bara stå och gäspa och sätta på en låt. Nej. Nej, så sagt vi bara skojar. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Ja, jag har ingen aning. Men vi har ju som sagt idag pratat om avsnitt 4. Japp. Gloom. Och vi tyckte om det. Och som sagt, vad ni tycker om det, vi vet ju inte, så skicka gärna en respons. Skriv vad ni tyckte om avsnittet, om ni har sett det. Om ni inte har sett avsnittet innan så är det ju, vi har ju skrivit här spoilers i början, så då får ni i så fall, när ni väl lyssnar på det här nu, så antar jag att ni har sett avsnittet. Så det är bara att ni skriver i kommentarsfältet vad ni tyckte om avsnittet. Så får vi väl hoppas på vår vän Jonas här. Att han klarar sitt underbara körkort till motorcykel. Ja. Sen får vi se om Emil klarar av sitt jobb. Han kan ju bara bussa runt på folk. Det är bussigt. Ja, det är bussigt. Så har vi en kompis här i Norrköping som har ett glassigt jobb nu. Ja, han har väldigt glassigt jobb. Hur gick den där melodin nu igen? Ja, men det är ju glassbilen. Ja, just det. Ja, Glassbil, ja. Som sagt, han glassar runt. Glassar runt i Och Peking. Jonas, jag vet inte vad han gör. Han glider väl runt, eller så hamrar han väl. Han rullar fram. Ja, han rullar fram. Ingen kan stoppa han. Nej. Och Emil, ja, han är ju så bussig och bussar runt på alla. Ja, släpper in folk som vill på. Ja, vad gör vi två då? Vi gör inte så mycket, vi inte. Nej, vi är ute och surfar. Ja. Kan man säga. Ja. På vågorna. Men som sagt, med andra ord. Bland alla spindlar uppe på nätet. Exakt. Men som sagt, vi hoppas det. Och har ni inte varit inne och lyssnat på denna nu, så hoppas vi ändå att ni har haft en underbar dag. Och när ni har varit ute. Men som sagt, här såg den skinit. Hela dagen. Exakt, hela dagen. Hela dagen. Säger han som har sovit. Och du med? Nej. Jo, du har sovit 2 timmar. Ja, men det är en annan femma. Du har inte varit vaken hela dagen. Nej. Men i alla fall.
Now it's time to go. Sagt, nu är det så att vi måste tyvärr säga hej då. Och hoppas för guds skull att ni lyssnar på oss för nästa gång. Och till dess, ha det bra. Ska vi köra en specialavslut idag med? Ja, jag tänkte faktiskt då. Vilken då? Då får du välja. Kom och peka. Kom och peka. Ja, vid datorn här. Vilka ska vi köra som avslut? Dubbelavslut tänkte jag. Vi kan väl köra den där då. Den där? Ja. Mm. Kan vi göra. Då kör vi så kör vi dubbel då. Ja, då blir det dubbelt då. Men då... Och just en sak till. Mm. Ni som lyssnar på den här sången nu, tänk på vad de sjunger. Om ni förstår engelska. Yes. Ha det bra. Hej massa. Hej hej. Där Lotta. Nothing stays the same for long, but when it changes doesn't mean it's gone. Time will always get away as it leaves behind another day. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Been around for a long time, rocking out hard 'cause I'm in my prime. Maybe it'll change further down the line, but my friendship carries on through the ages. Every single style has something different it can say. There's nothing wrong with being unique and special in your own way. Maybe you wanna be a pop star, get your 15 minutes of fame. Wow, that won't last forever, but friendship remains the same. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Oh, carries on. Hej massa.